Jag tycker det är jätteroligt att redigera film, men det tar också väldigt lång tid. Och om du är nybörjare så kommer det ta ännu längre tid, och den tiden behöver du till ditt innehåll. Så därför är mitt första och viktigaste tips till dig att om du ska spela in med mobilen så ska du planera din inspelning jättenoga och försök planera den så att det inte behöver klippas. Skriv ett manus och träna och träna och träna på manuset. Och fundera också över rekvisita och se till att du har testat så att rekvisitan funkar och att du har den tillgänglig. Och i så fall så kan du sen spela in filmen i ett enda inspelningstillfälle och inte behöva klippa någonting alls. Några små tekniska tips som är bra att känna till. Se till att du är på en tyst och lugn plats när du spelar in för att det ska bli bra med ljudet. Tyvärr funkar det sällan så bra att spela in utomhus med mobiler, för då får man väldigt lätt vindbrus i mikrofonen. Så håll dig inomhus och någonstans där det är tyst och lugnt. Tänk också på ljuset. Du bör ha ljus som kommer rakt framifrån eller snett framifrån sidan. Och du ska inte ha något starkt ljus bakom dig för att det ska bli bra. Det är också superviktigt att mobilen hålls stilla under filmningen. Och ett väldigt bra tips, det är att hitta någonstans där du kan luta den så att den faktiskt står stilla. Om du ska filma dig själv rakt framifrån så kan du till exempel hitta någonstans där du kan ställa upp mobilen. Till exempel i en bokhylla eller något sånt, där du kan luta den mot några böcker. Och sen så sätter du igång den och ser till att du själv är i rätt höjd för att bli inspelad. Det där kan man behöva testa några gånger, men det går att få till bra. Jag har tänkt att jag ska spela in här på bordet, så jag ska bygga en lite enkel inspelningsstudio. Så jag tar och använder några travar med böcker. Och sen tänker jag ha en linjal här som mobilen ska vara fäst på så att den håller sig alldeles stilla här. Och då är det lite lurigt, för då gäller det att se till att inte täcka för linsen, att inte täcka för mikrofonen och att inte täcka för några knappar. Det hade kanske varit enklare om jag hade haft lite häftmassa och fästa den bra här. Men jag har inte det, utan jag tänker fästa med frystejp. Frystejp är bra för att den är lätt att få bort utan att det blir några märken. Så jag tar en rejäl bit frystejp här. Så någonting, och sen plockar jag fram det som jag ska ha som bakgrund. Här hade det ju varit trevligt att liksom ha målat en bild och ha som bakgrund, men det har jag inte hunnit med, så att det får vara en helt rosa bakgrund. Där hade jag råkat få ikonen för att starta kameran precis under tejpen, men det gick att lösa genom att ta bort en bit tejp. Och sen testar jag lite här så att jag ser att var gränserna går för min inspelning. Och nu skulle jag kunna ta och tejpa fast det här pappret också lite. Och jag har mitt manus här och jag har min rekvisita här bredvid. Så nu är jag redo att köra inspelningen. Kommer du ihåg ramsan vi lärde oss förra veckan? Verb är sådant man kan göra, som att hoppa, se och höra. Vi ska fortsätta prata om verb idag. Kan du se vad som är verbet i den här meningen? Drottningen flyger. Ja visst, det är flyger som är verbet. Och här kommer hon flygande. För flyger är någonting som man kan göra och vi kan se att drottningen flyger. Så det är ett verb, helt klart. Drottningen målar. Ja, det är också ett verb. Målar är verbet. Nu blir det pyttelite lurigare. Drottningen drömmer.
Är det fortfarande ett verb? Ja, visst är det det. Drömma är någonting man kan göra. Vi kan inte se att drottningen drömmer, men drömmer är definitivt ett verb. Men nu då? Jag bygger på med ett ord till. Drottningen drömmer ingenting. Är drömmer fortfarande ett verb när det är någonting som drottningen inte gör? Hur tänker du om den saken? Sen kan det då finnas lite olika sätt att ladda upp den här filmen från mobilen. Ibland kan man behöva koppla den till datorn med en sladd och ibland går det att ladda upp direkt från mobilen. Och där får du helt enkelt kolla upp vad det är som funkar för din mobil.